Söndagsmorgon. Nu är jag på expedition på grottevandring. Jag är i alla fall på leting efter grotte. Så får vi se vad vi finner. Det är i alla fall en fin dag. Man följer sig nästan slem när man går här i mosen. Det blir absolut spor efter oss. Här har vi då musegrotta på Janvaren. Man kan ju lura för det att bära det namnet, men det får vi bara lura på. Ja, vi prövar. Har vi lys här? Ja, det är lyset. Det ser ut som ordentligt rest. Nej, det är en ordentlig rest. Du är en turist, ja. Ja. Det är vi alla. Ja. Ska vi se? Se här. Kämpeturist. Ja, så där. Ja. Kom det. Var det en grotta eller? Ja, och är ganska stor egentligen. Man tror jag är lite svårt att se. Kommer vi oss långt ner i här? Här kommer du en skapning. Ja, det går långt in. Ja, det är så. Stickigt då. Sätt. Hä? Tufft. Det är skickligt tufft. Glinsa. Det går där längre. Det är is där inne. Is? Ja. Ja, här är Øyserøvi Smalfilm och sauna direkt inifrån grottevandring. Direkt upptak från grottevandring. Här är is. Här var det stopp. Här var det stopp. Ikke, det var tøft. Ja, her er Øyserøvi, Smalfilm og sauna. Inne med et direkte opptak fra grottevandring. Ser vi Eggøya i bakgrunnen. Nå er vi på botanisk ekskursjon her. Vi kommer til Jan Mayens eneste tre. Ja, høyeste tre. Ja, det ja da, det blir da betegnet som et tre. Og hvis noen som lurer på hvor stort det er, så kan jeg nå se her. Ja. Men det är det enda träet vi har. Så nu gör det. Här ser vi ringar. Det här måste vara aliens som har landat med rymdskepp. Det är ingen som säger att rymdfarare från andra planeter ska vara lika stor som oss. Nej, det är ingen som vet. Så det är nog någon sån där karl som har landat här. Ja, det er overbevist om. Egentlig mye galskap man må finne på her. Vi ble da bort i djevelen. Det
luftehav også her. Ja, alt, alle de steinene har duttet ned fra taket, så jeg vet ikke om det er bare trygt å gå her, hæ? Ja, ja. Jeg er egentlig så glad av meg til å komme ut her, ikke? Ja, den klatret opp det her. Man føler seg gjenfødt når man kommer opp her. Andreas har kommet opp der borte. Han går der. En lavastrøm. Man lager informasjon her. Mye tøft å se. Jeg går langt fra bort her. Gå, ja, bare kommer jeg forbi der. Ja, bare 2 meter. Det var ingenting. Det var ordentlig som det gikk på lava. Ja, det var vekk. Mot sulte luft. Yes. Nå er vi resten av i gamle rævefeller. Som man legger stein oppå. Her er vi til topps på Egeøya. Den siste aktive vulkan på Jan Mayen. Nå skal vi ned fra Egeøya. Det er fint med bratt her. Jeg går ikke ut på Egen. Sinnssykt. 200 meter rett ned i havet. Ja, her har det vært i hytta en gang. Jeg tror nok det var på krigens dager. Det har vært i vakthytta her. Det var den spanen etter tyskheten.
Nu är vi då på det som kallas för Elstemetten. Det var ett meteorologiskt institut hade base på 30-talet fram till andra världskriget. Det blev sprängt under då andra världskriget bröt ut. Så att inte tyskarna skulle komma hit och få bruka basen. Man kan ju undras på varför de etablerade sig här. Inte är det vann. Inte är det något speciellt god havn här nere. Inte är det något beteförhåll till sauer de hade med sig. Det är bara så. Vi ser här att de har nog kosat sig med diverse flaskefot. Någon slags skinnebane må de ha hatt här. Här nere. Ja ja, här kan jag väl ha kommit till land med båten. Möjligen det var här den här rak i land första gången. Då den etablerades här på öja. Det har nog varit skutt här. Om det är till tyska fly eller om det är på blink. Det kan man bara göra sig tankar. Kanske det bara är på flaske. Här är vakthytta som blev satt upp under andra världskrig. Jag har hållit den till och spejda ut över havet efter tyska bombefly som kom var på tokt. Då spejdar de ut över havet här för att se om det kom fly. Och det kom, var ju fly över här någon gång. Faktiskt 2 fly som är styrta. Ja, här har det varit fast. Det kan ju tro. Ja, visst är någon som lurer så kallas det här platsen för månelandskapet. Egentligen ingen som har kunnat fortalt med koffer. Man tänker var kanske inte så väldigt intelligens för att känna det. Här har vi resten efter ett tysk fly som styrta på Danielsen kratre under andra världskrig. En rest av cockpiten. Är det mer flydelar? Är det mer? Ja. Är det var möjligen hallerror. Eller om det är vinge, jag vet inte. Är det motorn till flyet som styrtar? Det har varit en stjärnemotor, jag vet inte hur många cylindrar det har varit. 2, 4, 6, 8. 10. Kanske 10. 1, 2, 3,